bok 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 bro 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 skära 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 tvärs över tvärs över tvärs över tvärs över dansa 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 näsa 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 farfar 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 mänsklig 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 fånga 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 jobb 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 bok bok bro bro skära skära tvärs över tvärs över dansa dansa näsa näsa farfar farfar mänsklig mänsklig fånga fånga jobb jobb mormor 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 skaffa sig skaffa sig skaffa sig skaffa sig stanna kvar stanna kvar stanna kvar stanna kvar både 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 både
kyckling, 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 steka, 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 steka. Tå. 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 Arm. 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 Stark, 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 stark. Läsa, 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 läsa. Mormor, mormor, skaffa sig, skaffa sig, stanna kvar, stanna kvar, både, både. Kyckling. Kyckling. Steka. Steka. Tå. Tå. Arm. Arm. Stark. Stark. Läsa. Läsa. Komma. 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 Hemlighet. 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 Kniv. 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 Ägg. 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 Prata. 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 Svår, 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 byta, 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 byta. Dörr, dörr, dörr,
Dörr. Mun. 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 Förstå. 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 Komma. Komma. Hemlighet. Hemlighet. Kniv. Kniv. Ägg. Ägg. Prata. Prata. Svår. Svår. Vita. Vita. Dörr. Dörr. Mun. Mun. Förstå. Förstå. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Törstig. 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 Höger. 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 Tjock. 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 Tala. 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 Potatis. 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 Lätt. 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 Kör. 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 Hål. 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 Sjuksköterska. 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 Ha kvar. Ha kvar. Törstig. Törstig. Höger. Höger.
Tjock. Tjock. Tala. Tala. Potatis. Potatis. Lätt. Lätt. Kör. Kör. Hål. Hål. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Gråta. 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 Bära. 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 Smutsig. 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 Enorm. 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 Mage. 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 Kanin. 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 Sväng. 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 Dal. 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 På. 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 Räkna. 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 Gråta. Gråta. Bära. Bära. Smutsig. Smutsig. Enorm. Enorm. Mage. Mage. Kanin. Kanin. Sväng. Sväng. Dal. Dal. På. På. Räkna. Räkna. Resa.
Resa. Resa. Resa. Kläder. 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 Spela. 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 Ut. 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 Samla. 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 Skrika. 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 Katt. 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 Tumme. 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 Hund. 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 Svag. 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 Resa. Resa. Kläder. Kläder. Spela. Spela. Ut. Ut. Samla. Samla. Skrika. Skrika. Katt. Katt. Tumme. Tumme. Hund. Hund. Svag. Svag. Fylla. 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 Kvinna. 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 Följ. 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 Små. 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 Små.
Flytta. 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 Nej. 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 Göra. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Myra. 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 Lära. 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 Fylla. Fylla. Kvinna. Kvinna. Följ. Följ. Små. Små. Flytta. Flytta. Ny. Ny. Göra. Göra. Ha på sig. Ha på sig. Myra. Myra. Lära. Lära. Meddelande. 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 Nötkött. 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 Säga. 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 Groda. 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 Kjol. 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 Galen. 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 Trädgård. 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 Gym. Gym. Gym.
Gym. Djur. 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 Fråga. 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 Meddelande. Meddelande. Nötkött. Nötkött. Säga. Säga. Groda. Groda. Kjol. Kjol. Galen. Galen. Trädgård. Trädgård. Gym. Gym. Djur. Djur. Fråga. Fråga. Steg. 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 Brun. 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 Lektion. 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 Mor. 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 Låna. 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 Fabrik. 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 Golv. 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 Av. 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 Hoppa. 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 Hud. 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 Steg. Steg. Brun. Brun. Lektion. Lektion.
mor mor låna låna fabrik fabrik golv golv av hoppa hoppa hud hud blå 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 ring upp ring upp ring upp ring upp håll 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 döda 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 examen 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 bakåt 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 studerande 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 tand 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 hoppas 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 post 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 blå blå ring upp ring upp. Håll. Håll. Döda. Döda. Examen. Examen. Bakåt. Bakåt. Studerande. Studerande. Tand. Tand. Hoppas. Hoppas. Post. Post. Vän.
Vem. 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 Ledsen. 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 Snabbt. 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 Nacke. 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 Rök. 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 Springa. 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 Armbåge. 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 Kort. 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 Lögn. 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 Anlända. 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 Vem. Vem. Ledsen. Ledsen. Snabbt. Snabbt. Nacke. Nacke. Rök. Rök. Springa. Springa. Armbåge. Armbåge. Kort. Kort. Lögn. Lögn. Anlända. Anlända. Seger. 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 Lim. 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 Glädje. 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 Färg. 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 Färg.
Dryck. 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 Jaga. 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 Kontrollera. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Växa. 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 Fjäril. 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 Seger. Seger. Lim. Lim. Glädje. Glädje. Färg. Färg. Dryck. Dryck. Jaga. Jaga. Kontrollera. Kontrollera. Tycka om. Tycka om. Växa. Växa. Fjäril. Fjäril. Måla. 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 Drake. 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 Suddgummi. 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 Dyr. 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 Tandläkare. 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 Minne. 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 Tror. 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 Ung. Ung. Ung.
ung get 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 ursäkt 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 måla måla drake drake suddgummi suddgummi dyr dyr tandläkare tandläkare minne minne tror tror ung ung get get ursäkt ursäkt schema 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 gul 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 farbror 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 cykel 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 kärlek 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 njut av njut av njut av njut av kropp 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 orm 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 häftigt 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 koka upp koka upp koka upp koka upp schema schema gul gul farbror farbror
cykel, cykel, kärlek, kärlek, njut av, njut av, kropp. Kropp. Orm. Orm. Häftigt. Häftigt. Koka upp. Koka upp. Runt. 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 Hitta. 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 Bomba. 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 Bakom. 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 Sätt. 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 Skriva. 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 Godis. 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 Sur. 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 Älskling. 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 Hög. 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 Runt. Runt. Hitta. Hitta. Bomba. Bomba. Bakom. Bakom. Sätt. Sätt. Skriva. Skriva. Godis. Godis. Sur. Sur. Älskling. Älskling. Hög. Hög. Vänta.
Vänta. Vänta. Vänta. Elefant. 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 Blåsa. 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 Göra. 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 Sax. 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 Tå. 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 Stol. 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 Grå. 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 Stolthet. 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 Brorsan. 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 Vänta. Vänta. Elefant. Elefant. Blåsa. Blåsa. Göra. Göra. Sax. Sax. Tå. Tå. Stol. Stol. Grå. Grå. Stolthet. Stolthet. Brorsan. Brorsan. Falla. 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 Lila. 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 Vakt. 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 Leva. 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 Leva.
Sitta. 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 Rena. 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 Tillbaka. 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 Tacka. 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 Kontanter. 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 Bära. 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 Falla. Falla. Lilla. Lilla. Vakt. Vakt. Leva. Leva. Sitta. Sitta. Rena. Rena. Tillbaka. Tillbaka. Tacka. Tacka. Kontanter. Kontanter. Bära. Bära. Frukost. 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 Vegetabiliska. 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 Hatt. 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 Björn. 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 Läkare. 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 Innan. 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 Låg. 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 Molnig. Molnig. Molnig.
Molning. Kock. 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 Väder. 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 Frukost. Frukost. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Hatt. Hatt. Björn. Björn. Läkare. Läkare. Innan. Innan. Låg. Låg. Molning. Molning. Kock. Kock. Väder. Väder. Närvarande. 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 Fot. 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 Punkt. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Middag. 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 Fläsk. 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 Dröm. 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 Rädsla. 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 Så. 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 Dotter. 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 Närvarande. Närvarande. Fot. Fot. Punkt. Punkt.
Känna till. Känna till. Middag. Middag. Fläsk. Fläsk. Dröm. Dröm. Rädsla. Rädsla. Så. Så. Dotter. Dotter. Hjälp. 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 Mus. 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 Kust. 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 Hård. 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 Hungrig. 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 Bröst. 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 Baka. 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 Lång. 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 Räv. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Hjälp. Hjälp. Mus. Mus. Kust. Kust. Hård. Hård. Hungrig. Hungrig. Bröst. Bröst. Baka. Baka. Lång. Lång. Räv. Räv. Kolla på. Kolla på. Tidigt.
Tidigt. Tidigt. Tidigt. Behöver. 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 Lejon. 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 Tunn. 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 Flyga. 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 Sluta. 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 Oroa. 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 Tryck. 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 Skede. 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 Vilja. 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 Tidigt. Tidigt. Behöver. Behöver. Lejon. Lejon. Tunn. Tunn. Flyga. Flyga. Sluta. Sluta. Oroa. Oroa. Tryck. Tryck. Skede. Skede. Vilja. Vilja. Resten. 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 Snabb. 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 Axel. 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 Plocka. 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 Plocka.
Öga. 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 Byxor. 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 Ner. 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 Fröken. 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 Mynt. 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 Se. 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 Resten. Resten. Snabb. Snabb. Axel. Axel. Plocka. Plocka. Öga. Öga. Byxor. Byxor. Ner. Ner. Fröken. Fröken. Mynt. Mynt. Se. Se. Klocka. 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 Köpa. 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 Dålig. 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 Öra. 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 Rösta. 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 Mat. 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 Muskel. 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 Go. Go. Go.
Go. Sälja. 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 Klassrum. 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 Klocka. Klocka. Köpa. Köpa. Dålig. Dålig. Öra. Öra. Rösta. Rösta. Mat. Mat. Muskel. Muskel. Gå. Gå. Sälja. Sälja. Klassrum. Klassrum. Stövlar. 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 Avsluta. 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 Måltid. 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 Studie. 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 Skicka. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Blåsigt. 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 Ris. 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 Hata. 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 Leende. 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 Stövlar. Stövlar. Avsluta. Avsluta. Måltid. Måltid.
Studie. Studie. Skicka. Skicka. Lära sig. Lära sig. Blåsigt. Blåsigt. Ris. Ris. Hata. Hata. Leende. Leende. Ge. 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 Simma. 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 Mjölk. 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 Frånvarande. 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 Polis. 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 Passera. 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 Skal. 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 Nu. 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 Mycket. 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 Bra. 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 Ge. Ge. Simma. Simma. Mjölk. Mjölk. Frånvarande. Frånvarande. Polis. Polis. Passera. Passera. Skal. Skal. Nu. Nu. Mycket. Mycket. Bra. Bra. Ha.
ha, ha, ha. Promenad, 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 promenad. Brandman, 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 brandman. Växla, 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 växla. Ensam, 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 ensam. Läsa, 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 läsa. Baseball, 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 baseball. Anka, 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 anka. Dra, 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 dra. Fotboll, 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 fotboll. Ha, ha. Promenad, promenad. Brandman, brandman. Växla, växla. Ensam, ensam. Läsa, läsa. Baseball, baseball. Anka, anka. Dra, dra. Fotboll, fotboll. Penna, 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 penna. Moster, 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 moster. Sjunga, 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 sjunga. Kall, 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 kall.
Gryta. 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 Besök. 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 Barberar. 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 Ton. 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 Ljuv. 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 Vild. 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 Penna. Penna. Moster. Moster. Sjunga. Sjunga. Kall. Kall. Gryta. Gryta. Besök. Besök. Barberar. Barberar. Ton. Ton. Ljuv. Ljuv. Vild. Vild. Efter. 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 Arg. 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 Skog. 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 Äta. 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 Ringa. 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 Bröd. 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 Långsam. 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 Volleyboll. Volleyboll. Volleyboll.
Volleyball. Linjal. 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 Peppar. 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 Efter. Efter. Arg. Arg. Skog. Skog. Äta. Äta. Ringa. Ringa. Bröd. Bröd. Långsam. Långsam. Volleyboll. Volleyboll. Linjal. Linjal. Peppar. Peppar. Igen. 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 Kök. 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 Förlåt. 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 Färsk. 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 Varm. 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 Billig. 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 Lyssna. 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 Grön. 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 Betala. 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 Svart. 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 Igen. Igen. Kök. Kök. Förlåt. Förlåt.
färsk färsk varm varm billig billig lyssna lyssna grön grön betala betala svart svart beröm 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 lärare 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 sylt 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 botten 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 ön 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 prova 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 fisk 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 skjorta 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 får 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 fattig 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 beröm beröm lärare lärare sylt sylt botten botten ön ön prova prova fisk fisk skjorta skjorta får får fattig fattig mot
Mot. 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 Tvätta. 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 Dö. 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 Våt. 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 Delfin. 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 Bild. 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 Ful. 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 Mygga. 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 Bra. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Mot. Mot. Tvätta. Tvätta. Dö. Dö. Våt. Våt. Delfin. Delfin. Bild. Bild. Ful. Ful. Mygga. Mygga. Bra. Bra. Använda sig av. Använda sig av. Äpple. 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 Sjuk. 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 Vatten. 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 Knä. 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 Knä.
Jacka. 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 Sköldpadda. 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 Inbjudan. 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 Blomma. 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 Torr. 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 Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Äpple. Äpple. Sjuk. Sjuk. Vatten. Vatten. Knä. Knä. Jacka. Jacka. Sköldpadda. Sköldpadda. Inbjudan. Inbjudan. Blomma. Blomma. Torr. Torr. Gifta sig. Gifta sig. Träffa. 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 Blod. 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 Sätta. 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 Strumpor. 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 Häst. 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 Runda. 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 Chef. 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 Gammal. Gammal. Gammal.
Gammal. Hjälte. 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 Tillsammans. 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 Träffa. Träffa. Blod. Blod. Sätta. Sätta. Strumpor. Strumpor. Häst. Häst. Runda. Runda. Chef. Chef. Gammal. Gammal. Hjälte. Hjälte. Tillsammans. Tillsammans. Tallrik. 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 Klar. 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 Gå. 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 Par. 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 Fängelse. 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 Sova. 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 Hacka. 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 Levande. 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 Stå. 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 Socker. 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 Tallrik. Tallrik. Klar. Klar. Gå. Gå.
par par fängelse fängelse sova sova hacka hacka levande levande stå stå socker socker